7, infrastrukturfrågor. Ordet för anförande går först till Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, jag vill börja med att yrka bifall till Vänsterpartiets reservation nummer 33. Efter en smittspridningssituation av covid-19 som vi just nu är mitt uppe i så kommer säkert många kloka slutsatser dras om vårt samhälle. Vi diskuterar just nu trafikutskottets betänkande TU7, infrastrukturfrågor. Och en slutsats som vi nog redan nu kan dra är att fungerande infrastruktur och transporter, ja, det är helt fundamentalt i vårt moderna samhälle. Men vi behöver också ställa oss frågor kring vårt beroende av transporter. Om det här beroendet kanske inte har gått lite väl långt. Idag har vi ett godstransportsystem som är uppbyggt kring principen om just in time. Inga lager finns längre. De finns på våra motorvägar. Allt ska levereras så nära konsumtionsögonblicket som möjligt. Transporter kostar väldigt lite. Och därför kan vi kosta på oss att ha dessa rullande lager på våra motorvägar. Idag ser vi att priset för det här, det är mycket högt. Vi i Vänsterpartiet har tidigare kritiserat just-in-time-ideologin för att den försämrar villkoren för de anställda i yrkestrafiken och leder till onödigt stora utsläpp av växthusgaser. Nu ser vi också att vår sårbarhet ökar. Inga lager av läkemedel, skyddsutrustning, livsmedel och andra förnödenheter finns längre i lager. Och det här leder till tomma hyllor. Alla som har försökt att köpa en andningsmask eller handsprit, ja, ni vet vad jag talar om. Jag tycker att vi ska ha det här perspektivet med oss när vi diskuterar vilken infrastruktur som vi vill ha i vårt land. Kanske blir den här krisen slutpunkten för just in time och superbilliga transporter. Gott så. Låt oss planera för ett transportsystem som är mer samhällseffektivt och som fullt ut integrerar transporternas påverkan på miljön och klimatet. Vi lägger årligen tiotals miljarder kronor, ja, i den nationella planen på 12 år 700 miljarder kronor på utbyggnad och upprustning av främst vägar och järnväg. Dessa investeringar är otroligt viktiga och pengarna kan användas bättre än vad som föreskrivs i innevarande infrastrukturplan. Vi i Vänsterpartiet, vi delar helt Klimatpolitiska rådets skarpa kritik av regeringens infrastrukturpolitik. Nu senast upprepad i den granskningsrapport som rådet har gjort av regeringens klimathandlingsplan. Regeringen utgår inte från våra klimatmål om minskade utsläpp, ja, för transportsektorn -70% till 2030. Utan regeringen utgår ifrån prognoser om ökad vägtrafik. Det här är förstås bakvänt och det är ett av skälen till varför utsläppen från transportsektorn inte minskar i den utsträckning som de borde. Bygger man ut vägkapaciteten, ja, då kommer man också att få ökad vägtrafik och med det ökade utsläpp. Därför vill vi i Vänsterpartiet att regeringen reviderar den nationella infrastrukturplanen så att den tydligt utgår ifrån klimatmålet om minskade utsläpp från transportsektorn. Det skulle bli en plan där betydligt mycket mer pengar läggs på järnvägen och utbyggd cykelinfrastruktur. Gällande cyklingen, är det inte beklämmande att vi har en regering som slår sig för bröstet med sin cykelstrategi, men av de 700 miljarder kronorna i nationell plan så är det mindre än 2 miljarder kronor som är avsatta till utbyggnad av cykelinfrastruktur. De enda två namngivna cykelinfrastrukturobjekten, ja, de ströks till slut av regeringen när man tog fram infrastrukturplanen. Med en infrastrukturplan, herr talman, som utgår ifrån klimatet, ja, då tog det vägprojekt som Tvärförbindelse Södertörn bli en omöjlighet. Tvärförbindelse Södertörn ska byggas här i Stockholmsregionen, några mil söder ifrån där vi befinner oss nu, och kommer att kosta minst 11 miljarder kronor och leda till ökad biltrafik och ökade utsläpp.
Det är därför som exempelvis Naturvårdsverket och en samlad miljörörelse avfärdar bygget. Jag är därför lite förvånad över att det bara är vi i Vänsterpartiet som tydligt säger nej till tvärförbindelse Södertörn bland de politiska partierna. Miljöpartiet och Centerpartiet, ni som vill kalla er för gröna partier, varför lägger ni er platt för miljardrullningen till bilismen? Och på tal om infrastrukturutbyggnad, jag är frustrerad över att det talas så mycket hela tiden om att bygga nytt, att bygga ut ny kapacitet, men att det talas mindre om att hushålla med det som vi redan har. I infrastrukturplaneringen har vi ett viktigt verktyg som brukar kallas för fyrstegsprincipen. Fyrstegsprincipen lanserades av dåvarande Vägverket i slutet på 1990-talet. Fyrstegsprincipen används aktivt av bland annat Trafikverket och innebär att förändringar i trafiksystemet ska prövas stegvis med syfte att uppnå ett hållbarare transportsystem. Som namnet indikerar består fyrstegsprincipen av fyra delar, där steg 1 och 2 handlar om att vidta andra åtgärder istället för att bygga ut ny kapacitet. Det kan handla om att förändra människors beteenden genom att främja mer kollektiva resor, gång och cykel. Avgifter, skatter, information, hastighetsbegränsningar, IT-lösningar, ja, det är andra exempel på steg 1 och 2 lösningar i fyrstegsprincipen. De två andra delarna, steg 3 och steg 4, ja, det handlar om att bygga om eller att bygga helt och hållet nytt, alltså att kapaciteten ökar. De stegen ska endast användas när steg 1 och 2 är uttömda, är det tänkt. Men precis som både Klimatpolitiska rådet och Riksrevisionen har konstaterat så finns det ett ensidigt fokus på steg 3 och 4 hos regeringen och Trafikverket. Att tillämpa insatser för minskat eller annorlunda resande, ja, det är tyvärr nedprioriterat av Trafikverket och regeringen. Och ett av skälen till detta är att Trafikverket anser att de saknar mandat att finansiera steg 1-åtgärder. Det är ju helt ohållbart. Regeringen behöver därför, fru talman, förtydliga för Trafikverket att de ska arbeta mer aktivt med första steget i fyrstegsprincipen, som handlar om att lösa brister genom sänkt efterfrågan eller överflyttningar mellan trafikslag. Regeringen måste också säkerställa att det finns en möjlighet till statlig medfinansiering till steg 1 och steg 2 åtgärder i länsplanerna och i den nationella infrastrukturplanen. Bifall därför till reservation 33 som handlar just om detta. Fru talman, om det är någonting som vi kan lära oss av den kris som vi just nu är inne i, så är det att inte förlita oss på ett överflöd av billiga transporter. Det är alltid någon annan som betalar transportens pris. Yrkesföraren med dåliga villkor, eller vår miljö, eller en försämrad sårbarhet. Därför är det hög tid att bygga ett hållbart transportsystem. Och det är någonting som vi kan göra tillsammans. Lösningarna stavas mer kollektivtrafik, järnväg, sjöfart, gång och cykel. Mindre nya motorvägar och flygplatser. Mer smarta transportlösningar inom fyrstegsprincipens ram. Tack för mig. Tack för det. Då går ordet härnäst till Maria Stockhaus, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Så, tack fru talman. Ja, det känns ju lite märkligt att stå här en tid som denna när vi befinner oss i en krissituation, men någonstans ändå ganska skönt att vi har riksdagen igång och försöker ändå jobba på som vanligt. Både Sverige och resten av världen försöker ju hantera krisen och dess konsekvenser både mänskligt och ekonomiskt. Även om det är svårt att tro det just nu, så det är klart att vi kommer ta oss igenom den här krisen också, och livet kommer, även om det känns avlägset just nu, att återgå till det normala. Då är det viktigt att vi har en fungerande infrastruktur. Vi behöver i den här krisen säkerställa att vi har den kvar även efter krisen. Infrastrukturen är ju blodomloppet i ett samhälle. Det är via olika delar som vi, dess olika delar som vi tar oss till och från arbetet och till och från familj och vänner.
En väl fungerande infrastruktur är grunden för tillväxt och sysselsättning i hela landet och i förlängningen också ett sätt att finansiera vår gemensamma välfärd och våra trygghetssystem. Tiotusentals företag är beroende av att deras varor och tjänster kan transporteras genom Sverige och ibland vidare till utlandet. På samma sätt är miljoner pendlande svenskars vardag med jobb eller hämtning och lämning på förskolor och skolor helt beroende av en fungerande kollektivtrafik. För att säkerställa en fortsatt väl fungerande infrastruktur behövs investeringar både i underhåll men också nyinvesteringar. Det är bara att konstatera att önskelistan över projekt som vi skulle vilja genomföra när det gäller infrastruktur alltid kommer att vara längre än pengarna. Vad pengarna faktiskt räcker till. Och vi behöver prioritera mellan projekten. Och i den prioriteringen så är det viktigt att vi ser till infrastrukturen som en helhet. Att inte ställa transportslag mot varandra utan att se Sveriges infrastruktur som en sammanhängande helhet. Vid många resor och godstransporter så samverkar olika trafikslag. Varje trafikslag måste utnyttjas effektivt och vara klimatsmarta och vi måste ligga i framkant när det gäller att använda nya tekniska lösningar. Fru talman, det övergripande transportpolitiska målet är att säkerställa en samhällsekonomiskt effektiv och långsiktigt hållbar transportförsörjning i hela landet. De samhällsekonomiska kalkylmodellerna som ligger bakom investeringar i infrastruktur ska vara korrekta och rättvisande. Jens Holm pratade i sin tidigare anförande sig varm för fyrstegsprincipen och den ställer vi oss moderater bakom. Att man ska försöka ändra beteenden, göra förändringar i befintliga system, vissa justeringar innan man bygger nytt. Det som blir lite märkligt i Jens Holms anförande det är ju den att Vänsterpartiet ställer sig bakom höghastighetstågen trots att Riksrevisionen och även andra är kritiska till just det projektet ur samhällsekonomiskt perspektiv och inte minst för att det strider mot fyrstegsprincipen. Fru talman, när vi gör prioriteringar bör samhällsekonomisk och miljömässig lönsamhet vara vägledande i valet av vilka infrastrukturprojekt våra begränsade resurser ska användas till. De samhällsekonomiska kalkylerna ger en god möjlighet att jämföra olika infrastrukturprojekt med varandra för att forma en samhällsekonomiskt lönsam prioriteringslista. De ekonomiska medel som avsätts för investeringar i infrastruktur i Sverige är omfattande. Den nationella planen mellan 2018 och 2029 omfattar 622 miljarder drygt. Huruvida investeringsbudgeten är tillräcklig och ifall rätt prioriteringar har gjorts är ständigt återkommande frågor. Vi moderater vill att det tillsätts ett transportpolitiskt råd som ska granska och utvärdera infrastrukturpolitiken utifrån ett transportpolitiskt ramverk. Detta ramverk ska bygga på principen att de sammanlagda infrastrukturinvesteringarna som beslutas om inför varje ny nationell plan uppvisar ett gemensamt samhällsekonomisk effektivitet. Fru talman! Transportsektorn förändras snabbt, ny teknik blir tillgänglig och klimatomställningen går fort i stora delar av transportsektorn. Faktiskt inom vissa delar av transportsektorn där man bara för ett par år sedan inte trodde att det skulle vara möjligt att ställa om. Ett exempel är till exempel elflyget. Sverige har förutsättningarna att vara och bör vara ett land som ligger i framkant. Vi kan bli ett föredöme när det gäller klimatomställning av transportsektorn. Vi moderater anser att det är viktigt att Trafikverket som ett av sina uppdrag har att utreda möjligheter och utmaningar med framtida transportlösningar i syfte att snabbt kunna inkludera nya transporttekniker och nya lösningar i vår befintliga infrastruktur. Både för att höja effektiviteten men också för att snabbare kunna ställa om. Med det, fru talman, så vill jag naturligtvis säga att vi ställer oss bakom alla våra reservationer, men för att vinna lite tid vid voteringen så yrkar vi bifall till reservation nummer 17. Tack så mycket. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, ni har... Vad är fel? Sorry. Ja. Det kändes konstigt. Ja, förlåt. Nu står jag på vänster sida och du på höger. Ja, precis. Nu känns ordningen återställd. Ja. I grunden så är det den som har talat som står i den. Jag vet. Det är jag. Varsågod, Jens Holm.
Tack, fru talman. Och tack till Maria Stockhaus för ett inspirerande anförande. Det är bra att Moderaterna står bakom fyrstegsprincipen. Och av den anledningen så skulle jag vilja fråga, anser då Moderaterna att vi ska fullt ut tillämpa fyrstegsprincipen vid bygget av tvärförbindelse Södertörn som jag nämnde här? Och är Moderaterna då beredda att dra de logiska slutsatserna av den tillämpningen, nämligen att utfallet kanske blir att vi kan få mer nytta för pengarna och minskade utsläpp genom att göra andra insatser än att bygga den här stora motorvägen? Det är det ena. Och sen har jag en annan fråga också. Och det är precis så som Stockhaus sa, att vi i Vänsterpartiet, vi är varma anhängare av att bygga höghastighetståg så att vi kan åka snabbt i Sverige och så att vi inte behöver flyga mellan Stockholm och Göteborg. Vår vanligaste flygrutt just nu faktiskt i Sverige, eller Stockholm Malmö. Och, men man kan förstås diskutera om det här ska vara höghastighetståg eller i vilken form det här ska byggas. Och därför så vill jag fråga Moderaterna en lite mer grundläggande fråga. Anser inte Moderaterna att det behövs mer kapacitet i järnvägssystemet? Alltså att spåren som de är idag mellan Stockholm, Göteborg, Stockholm, Malmö är ju faktiskt helt fulla och att vi behöver bygga ut. Och ifall att Moderaterna anser det, ja men då är vi ju ganska överens. För om vi behöver bygga ut kapaciteten, ja men då blir det ju mer en spetsfundighet om huruvida tågen ska gå 250 eller 320. Det tror jag faktiskt att vi kan komma överens om. Tack. Tack för det, Maria Stockhaus, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman och tack Jens Holm för frågorna. När det gäller tvärförbindelse Södertörn så hänger det ihop med att vi nu får en stor hamn med möjlighet att transportera mycket gods in. Och de lastbilarna som ska transportera godset vidare ut i Sverige har i dagsläget för att ta sig till E4 som är med stora... blodomloppet när det gäller biltrafiken, så måste de snirkla sig runt på en massa små vägar, vilket skulle innebära väldigt dåligt utfall för den närområdet kring mellanhamnen och E4. Och därav så är vi moderater för att man ska bygga tvärförbindelse Södertörn. Annars så, nu har vi ju redan, Norvikshamnen tas ju i bruk när som helst, så att inte ha vettiga förbindelser till och från våra hamnar, det gör att det blir svårare att utnyttja den kapacitet som de faktiskt ger. När det gäller höghastighetstågen så är det så att det är inte fullt på spåren mellan Stockholm, Göteborg och Malmö överallt. Det finns vissa delsträckor där det behövs utökad kapacitet för att man ska kunna få bättre framkomlighet mellan Stockholm, Göteborg och Malmö. Och där är vi moderater beredda att titta på var finns flaskhalsarna, göra investeringar där för att underlätta för tågen. Det finns mycket annat man kan göra för att förbättra kapaciteten i tågen, bland annat att köra med längre tåg. I Sverige kör vi mycket kortare tåg än i många andra länder till exempel. Och det är där man behöver fullt ut. Nu har man hoppat över en massa steg i den här fyrstegsprincipen till att bygga helt ny räls istället för att fundera över hur kan man skruva i befintligt system. Och det riskerar ju att tränga ut andra viktiga infrastrukturinvesteringar som vi behöver göra i Sverige. Och det vill vi moderater inte ställa upp på. Tack för det. Jens Holm, varsågod. Slutreplik. Fru talman, min konkreta fråga om tvärförbindelse Södertörn, det var inte huruvida Moderaterna är för den eller inte. För jag vet att Moderaterna är för det här bygget som kommer att gå löst på mer än 11 miljarder kronor och avfärdas av Naturvårdsverket och andra väldigt tunga instanser. Min fråga var ifall att Moderaterna är beredda att applicera fyrstegsprincipen på det här bygget. Det som Maria Stockhaus talade sig varm för. För fyrstegsprincipen utgår ju ifrån att bygga ny kapacitet, bygga ny motorväg. Det är det absolut sista åtgärden som man ska göra. Det är steg 4 i det hela. Man ska börja med att titta på, kan vi förändra människors beteenden? Kan vi hitta andra lösningar? Kan vi kanske trimma lite i det som redan finns? Och då är det inte en alltför långväga tanke, tror jag, att man faktiskt kanske kommer fram till att om man bygger dubbelspår upp till Hemfosa, ja det är en bit ovanför Norvikshamn som Stockhaus talar om, ja men då får man dubbelspår hela vägen ifrån hamnen och upp till Stockholm. Mycket gods kommer att kunna transporteras med järnväg istället. Och ifall att man använder inlandssjöfarten mer aktivt, ja då kommer
kommer man också att kunna transportera mycket av godset på pråm istället för på väg. Så då kanske vi inte behöver en ny motorväg. Så frågan är igen, är Moderaterna beredda att faktiskt hålla sitt ord om fyrstegsprincipen och applicera den fullt ut på det här motorvägsbygget och sen beredda att dra slutsatsen av det? Vad det gäller sen kapaciteten så tror jag faktiskt att Moderaterna, när man tittar på de här sträckorna, så kommer man se Järna, Norrköping, Linköping, Lund, Hässleholm, Lund, Malmö. Ja, till slut så kommer man se att det enklaste och mest rationella, det är nog att bygga nya banor för järnväg trots allt. Men låt oss ta det vid ett annat tillfälle. Tack. Då slutreplik. Maria Stockhaus, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman. Jag tycker absolut att fyrstegsprincipen, alltså grundprincipen är att den ska appliceras på alla infrastrukturprojekt som vi ska genomföra i det här landet. Nu har vi det problemet att vi redan har investerat en massa pengar i Norviks hamn. Och då är det viktigt att godset som kommer in den vägen kan komma vidare. Och jag kan tycka att man, när man pratar om miljöpåverkan av biltrafik, så fastnar man i den teknik vi har idag. Men det händer ju väldigt mycket när det gäller att ställa om även lastbilstrafiken. Och det är viktigt att vi har med det när vi tittar på fyrstegsprincipen och framförallt de klimatmålen vi har. Att även sektorer, som jag sa i mitt anförande, vi kanske inte räknade med skulle ställa om, som flyget och lastbilstrafiken, där händer det oerhört mycket just nu, som gör att det kanske är så att för att få en effektivitet i hela systemet, korta transporttider och annat, så är det rimligt att bygga en ny väg. Men grundprincipen är att fyrstegsprincipen bör användas till allt. Sen kan man göra det finns ju vissa avsteg man kan göra av regionalpolitiska skäl och annat, men den är en viktig grundprincip, och det är väldigt många experter som har uttalat sig kritiskt kring höghastighetstågen just av den anledningen att man inte har tillämpat fyrstegsprincipen. Nu blir det retoriskt, men är Jens Holm beredd att tillämpa fyrstegsprincipen när det gäller höghastighetstågen? För där är det rätt många experter som faktiskt har underkänt det projektet just med den hänvisning till den principen. Tack fru talman. Tack för det, och som sagt det var en retorisk fråga eftersom replikskiftet därmed var avslutat. Och då går ordet framförande härnäst till Patrik Jönsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Sverigedemokraterna står bakom samtliga av våra reservationer och jag yrkar på reservation 22. Fru talman, i detta motionsblock avhandlas rikets infrastruktur, och i dessa coronatider kan jag inte låta bli att oroa mig för alla de i branschen som drabbas av permitteringar eller uppsägningar och alla de bolag som riskerar att gå i konkurs på grund av uteblivna intäkter. Denna pandemi riskerar också att slå indirekt mot vår infrastruktur. Den trafikslagsövergripande statliga ramen för planeringsperioden 2018-2029 uppgår till cirka 700 miljarder, inkluderat trängselskatter och banavgifter. Kommer vi att ha kvar den här summan att lägga de närmaste åren? Räcker statens intäkter till att klara de planerade investeringarna, det planerade underhållet? Frågan får lämna sig obesvarad, men här, mitt i krisen, så vill jag passa på och skänka min uppskattning till alla de som håller samhällsfunktionerna rullande i vårt land. Allt från undersköterskor till bussförare med många flera. Tack för ert arbete i denna svåra tid. Fru talman, en stor del av samhällsdebatten har präglats av höghastighetstågens vara eller icke vara. Samtidigt har vi på många ställen underutvecklad infrastruktur som vi från Sverigedemokraternas sida menar är mer prioriterad än just dessa höghastighetståg. Vi har fortfarande en stor underhållsskuld på såväl vägar som järnvägar. Ostkustbanan längs den befolkningstäta Norrlandskusten är i behov av dubbelspår i hela sin sträckning. Vi har Kristianstad-Hässleholm, Örebro-Kolbäck, Skånebanan med flera sträckningar som är i behov av dubbelspår. Samtidigt har vi ett behov av att stärka upp vårt vägnät. Fler 2+2-vägar, sexfilig E6 genom Skåne, med mera. Jens Holm tog tidigare upp tvärförbindelsen Södertörn som en väldigt viktig transportlänk, där vägarna idag är väldigt dåliga, små, slingriga.
Vi har sträckan Stockholm-Oslo som med rimliga resurser skulle kunna klara sig av på under 3 timmar med tåg. Listan kan göras lång, men var finns dessa resurser om pengarna går till det av flera partier högt prioriterade höghastighetstågen? En fråga som vi sällan lyfter fram är den extremt låga lönsamheten för de företag som transporterar gods på tåg. Som det ser ut idag så har de största företagen svårt under lönsamhet, och det blir inte bättre av att de har fått kraftigt ökad skogstid den senaste tidtabellen, och snart kommer EUs krav på bromsblock i komposit som riskerar en hastighetssänkning på vintern. Fru talman, vi måste lägga större fokus på att få till bättre möjligheter till längre och tyngre godståg. Fler dubbelspår, fler och längre mötesstationer. Vi har alla en vilja av att lägga fler transporter på järnväg för att minska antalet lastbilar. Men om det inte finns någon lönsamhet i detta, finns det till sist kanske ingen operatör kvar som gör detta transportarbete. Fru talman, vi behöver se över Trafikverkets organisation. Sedan 2010 har Trafikverkets organisation ökat med 30% fram till 2018. Och var vid det senaste årets utgång 8823 anställda. Se detta i relation till att det nu efter den senaste halvårets varselvåg är nere i cirka 3200 järnvägstekniker som bygger och underhåller all järnväg i landet. Och vi menar från vår sida att en översyn bör göras, och här bör vi titta på Norge. Jag har här i min hand en artikel som är ett par veckor gammal med rubriken "Sparar på kontoret för att bruka mer i spåret", där Banen Nord kraftigt ska minska sin organisation på kontoret, kontoren och motsvarande 500 miljoner norska kronor. Och dessa resurser ska gå till fler arbetare i spåret. Vi borde följa Norges exempel, och vi bör också ställa oss frågan: blev det bättre med Trafikverket, eller ska vi gå tillbaka till den gamla... Ursäkta, det är inte corona. Den gamla ordningen med ett banverk och ett vägverk. Fru talman, när vi ändå är inne på Trafikverket kommer jag osökt in på Riksrevisionens granskning av Trafikverkets upphandling, drift och underhåll av statliga vägar. Från Sverigedemokraternas sida så har vi nagelfarit denna. Vi anser att regeringens bedömningar är allt för vaga och regeringens förslag till åtgärder inte tillräckligt omfattande. Metoden att upphandla drift och underhållet av det statliga vägnätet infördes successivt på 90-talet. Genom att välja denna metod krävs stor kunskap om vägnätet och dess status, samt stor kunskap om att genomföra upphandlingar. Utan dessa kunskaper riskerar staten att upphandlingar blir avsevärt dyrare än vad som är budgeterat. Detta är inte hållbart, varken för skattebetalarna eller för staten. Riksrevisionens granskning utpekar flera brister, vissa tämligen allvarliga. Bland annat framgår det att 47 av de granskade kontrakten av totalt 109 stycken, så hade 45 kontrakt en högre slutkostnad än det anbudet angivna vid upphandlingstillfället. Vidare framgår det att kostnadsavvikelserna varierade mellan 0 och 200%, samt att genomsnittsavvikelsen var 41%. Avvikelserna för vinterväghållning var generellt lägre än avvikelserna för drift och underhåll. Den genomsnittliga kostnadsavvikelsen var hela 57%. Endast 4 kontrakt pekade på en låg kostnadsavvikelse som låg på mellan 0,2 och 8%. Och det vinnande anbudets kontrakt med lägst summa behöver inte vid kontraktets sluttid bli det billigaste totalt sett. Och Riksrevisionen belyser flera kostnadsdrivande faktorer. Ett är byte av projektledare, där det ofta blir dyrare om en projektledare försvinner och en ny eller nya tillkommer. Här måste Trafikverket säkerställa ett bättre erfarenhetsutbyte och erforderlig kompetens. Det skiljer mycket i avvikelse mellan vilket distrikt det rör sig om. Här menar vi att krav ska ställas på Trafikverket, ska ta del internt av hur det bästa distriktet arbetar med frågan och ta fasta på det i framtida upphandlingar. Vilket företag som vinner ett kontrakt spelar också stor roll. Vi menar att anbudslämnarens anbud behöver granskas hårdare för att göra en bättre bedömning av ett kontrakts slutkostnad vid avtalad sluttid. Riksrevisionen lägger också stort fokus på så kallad obalanserad budgivning. Mer verksamma åtgärder behöver sättas in från Trafikverkets sida för att minska detta problem. Och en översyn av upphandlingslagen bör göras i syfte att få bukt med orimligt låga anbud och strategisk budgivning. Besiktning av utförda arbeten görs i vissa fall genom inköp av extern konsult. Och här menar Sverigedemokraterna att Trafikverket som förvaltare av anläggningen
borde genomföra dessa helt i egen regi. Och slutligen kan vi konstatera att det finns fördelar om staten bedrev en del av basunderhållet i egen regi. Genom detta så uppstår möjligheten att jämföra kostnaderna mellan upphandlad drift och underhåll kontra underhåll i egen regi. Därmed kan man på ett enklare sätt se rimligheten i lagda anbud. Möjligheten till att rekrytera projektledare med hög kompetens och erfarenhet inom verket genom intern rekrytering stärks. Och en ytterligare fördel hade blivit att kostnader som uppstår för att genomgå anbudsförfarande försvinner på dessa områden. Vi har ju dessutom hört klagomål från privata bolag i branschen att Svevia, vilket är ett statligt bolag, dumpar anbuden så pass att de privata inte längre kan konkurrera prismässigt. Detta är inte särskilt lyckat om ett statligt bolag använder sig av oschyssta metoder för att stärka sin position på marknaden. Skulle Svevia återgå till ett statligt verk och därmed upplösas som bolag försvinner också denna osunda konkurrens på marknaden. De områden som upphandlas blir då fria från statlig konkurrens, vilket vi tror hade varit tillgång för vägunderhållsmarknaden. Tack! Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Talarstolen är i rätt höjd. Perfekt. Fru talman, jag tycker det var intressant det som Patrik Jönsson sa om vägunderhållet och den granskning som har gjorts av Riksrevisionen, som är ju en svidande kritik, precis som Jönsson var inne på. Och man kan ju sträcka ut den kritiken till att säga att situationen är ju likartad, om inte värre, för järnvägsunderhållet, som också är helt avreglerat och privatiserat. Idag så har Trafikverket väldigt lite koll på våra banor, därför att man ansvarar inte längre för det underhållet. Och bland de operatörer som utför underhållet så ingen som tar helhetsansvar, och det har också blivit en ökad byråkrati, därför att man måste helt enkelt göra olika upphandlingar och tillfråga Trafikverket innan man gör olika sysslor, vilket får en mycket högre samhällskostnad än om man hade gjort det i egen regi. Nu tyckte jag att jag hörde Patrik Jönsson säga att Sverigedemokraterna vill ha vägunderhållet i egen regi, men det är min fråga ifall att han kan utveckla det. Gäller det även järnvägsunderhållet? Vill Sverigedemokraterna ha även det i egen regi? Tack. Tack för det. Patrik Jönsson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för det, fru talman. Jag delar, fru talman, i allt väsentligt Jens Holms analys av problemet här, och tycker det är jättebra att Jens Holm lyfter frågan om även järnvägsunderhållet skulle då vara i egen regi. Och svaret från vårt håll blir ju ja. Inte allt, men en stor del av det. I vart fall ungefär motsvarande vad Infranord har som storlek idag. Och att det då överförs till Trafikverket, eller om det då kanske blir ett banverk, som vi jättegärna vill se då, istället, så att man delar det, vägverk och banverk. Där finns ju flera goda faktorer i detta. Det är ju dels att det blir färre personer som behöver syssla med upphandling. Det kostar pengar. Man får in-house-kompetensen. Och då är det också lättare att rekrytera folk internt till viktiga roller. Och man har bättre kompetens och kännedom om sin anläggning. Och hur detta ska se ut då? Ja, men det är ju rimligt att man tar... idag finns det ju det uppdelat både på väg och järnväg i olika områden. Och det får man ju se över. Men om man bara tittar på järnväg, som ändå skiljer sig väsentligt från vägunderhåll, så är det ju så att då kanske man skulle ta stambanorna till exempel och vissa centrala knutpunkter och annat i egen regi och överlåta en del åt marknaden. För det är ganska väsentligt, tycker vi, att man har kvar en del till marknaden för att kunna jämföra vad blir bäst och vad blir billigast. Förlåt. Tack för det. Jens Holm, varsågod. Slutreplik. Fru talman, tack för det svaret. Och det kommer ju snart en utredning om ett återtagande av basunderhållet inom järnvägen till egen regi. Det ska vara klar nu om några veckor. Så det ska ju bli väldigt intressant att se vad den utredningen föreslår.
Jag tänker mig också att även om man har verksamhet i egen regi så finns det ju förstås inget som förhindrar Trafikverket att ta in kompetens från privata operatörer på de områden som man själv inte har kompetens inom. Så att, alltså man kommer att fortsätta att på vissa underhållsområden att ha upphandlingar och annat. Men det viktiga med att lägga över det till staten igen, det är att man får en samlad kompetens. Man vet helt enkelt hur det ser ut på våra banor och man slipper en stor del av den här byråkratin, så man kan utföra ett mycket mer optimalt och bättre underhåll, både av vägar och av järnvägar. Tack. Tack för det. Och slutreplik, Patrik Jönsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Precis. Jag vill inte föregå den här utredningen på något vis, men vi ser positivt på att man tar tillbaka, alltså helt enkelt lägger ner Infranord och upprättar någonting som var då typ gamla Banverket Produktion. Och man kanske ska fundera på att göra liknande på vägsidan, för det blir en osund konkurrens när Infranord och Svevia konkurrerar med de privata. Det har varit ganska hård kritik från båda sidor, alltså både järnväg och vägsidan, att det dumpas priser, och det är heller inte så sunt. Här hade man ju då fått fördelarna, som vi sa här innan, att man hade kunnat jämföra statligt kontra privat. Vad blir bäst? Vi har ju också ett annat problem som jag har hört från vägunderhållssidan, att när man har haft ett kontrakt och det har löpt ut, så har det varit ganska dåligt skick på vägar. Man har kört vissa vägar i botten för att spara pengar, och det är klart, det tänket hade man ju kommit ifrån om det hade varit på statligt underhåll, såklart. Så det har sina för- och nackdelar, men det finns ju också fördelar att ha kvar det privata. Bland annat har du fördelen av att man ser till att det statliga inte skenar iväg, att det liksom spårar ur och dubbelt så dyrt som att underhålla något privat till exempel. Så man får ju vara väldigt mån om, tycker jag, att vi har båda sidor kvar. Det vill jag ju betona. Tack för det. Då var det replikskiftet avslutat, och ordet för anförande går då till Göran Lindell, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, Sverige står idag tillsammans med världen i övrigt inför en akut utmaning i följden av coronaepidemin. En utmaning som dominerar allas vårt medvetande just nu. Och krisens effekter påverkar inte minst den infrastruktur vi idag ska debattera. Ändå är det nu vårt uppdrag att se framåt på de utmaningar som kommer att bestå när det gäller vår infrastruktur även efter corona. Centerpartiet står naturligtvis bakom alla sina yrkanden, men för tids vinnande yrkar vi endast bifall till reservation nummer 6. Pålitliga och miljövänliga transporter till en rimlig kostnad, det är nödvändigt i en globaliserad värld. Sverige är ett av världens mest handelsberoende länder. Ett av EU:s mest glesbefolkade. Transporter är själva blodomloppet i vårt samhälle. Avstånden får aldrig bli hämmande för konkurrenskraften. Behovet av fungerande pendlingsmöjligheter ökar. Men förutsättningen för ett samhälle som är hållbart i längden är att infrastrukturen genomgår en genomgripande förändring med målet att inte medföra några klimatpåverkande utsläpp. En politik som gör det möjligt att driva företag i hela landet kräver fungerande vägar. Centerpartiet ser det som nödvändigt att politiskt lägga fast miniminivån för fungerande vägar i landets alla delar. Därför anser vi att det bör införas en lägsta godtagbar standard på vägnätet. Det är lika rimligt som att staten ålägger den enskilde eller kommunen lägsta standard på andra områden. Det finns ställen i landet idag där det allmänna vägnätet tidvis är så dåligt att folk varken vågar eller kan köra på dem. Detta är inte acceptabelt. När det gäller klimatfrågan har Sverige som mål att koldioxidutsläppen från transportsektorn ska minska med 70% till 2030. Det är ett ambitiöst mål, det kräver en nationell kraftsamling, men det innebär också en enorm möjlighet att bli ett föredöme i den globala förändringen som pågår. Att ta en ledarposition i den utvecklingen av alternativ teknik, att utveckla en flora av icke-fossila hållbara bränslen, det innebär stora satsningar
och det innebär stora affärsmöjligheter. För att det ska vara möjligt krävs ett gott samarbete mellan näringsliv och samhälle. Näringslivet framstår allt mer som en offensiv aktör. Inom initiativet Fossilfritt Sverige under Svante Axelsson och Malin Strands ledning tecknas det ena branschavtalet efter det andra som innebär branschvisa handslag om att nå de klimatpolitiska målen. Det är faktiskt så att näringslivet på många områden snarare skjuter politiken framför sig än behöver stimuleras och drivas på mot hållbara lösningar. Det är nu synnerligen viktigt att vi politiskt följer upp med tydliga långsiktiga spelregler för inom vilka ramar denna utveckling ska ske. Det handlar om laddinfrastruktur och vägel, men det handlar också om hållbarare flyg- och sjötransporter, gränsöverskridande gemensamma standarder och mycket annat. Eldrift kommer att spela en dominerande roll för framtidens fordon. Jag vill i detta sammanhang lyfta fram den elektrifieringsstrategi som Centerpartiet tidigare har föreslagit för att underlätta den gröna omställningen och konstatera att den nu är en del i statsbudgeten för 2020. Under överskådlig tid behöver också drivmedel som ersätter dagens fossilbränslen, till exempel i tyngre fordon och vid långa avstånd i glesbefolkade delar av landet. Det handlar därför om att ge bra förutsättningar för att producera och distribuera fossilfria bränslen för alla trafikslag. Tydliga, långsiktiga, politiskt fastlagda ramar där ekonomiska spelregler prövar och konkurrensutsätter de olika alternativen. Så ser Centerpartiets vision ut för att nå bästa resultat. Fru talman, IT och telekom blir allt mer en integrerad del av infrastrukturen. Centerpartiet brukar kalla det för det femte transportslaget. Det handlar både om teknikens betydelse för digitala kommunikationer som kan ersätta fysiska resor och stöd till övriga infrastrukturen, till exempel i utveckling mot smartare logistiklösningar och självkörande fordon. Fru talman, Sveriges transportsystem ska vara likvärdigt mot kvinnor respektive mäns olika behov. Transporter är grundläggande för vår vardag och jämställda transporter handlar om att ge kvinnor och män samma förutsättningar för allt från långväga resor till arbetspendling och förskolehämtning. Vi vet att uttryckt generaliserat, trygga trafikmiljöer är en viktigare fråga för kvinnor än för män. Kvinnor känner oftare oro inför att vistas i det offentliga rummet. Det måste tydligare beaktas i planeringsarbetet och att när det gäller allt från utformning av ljussättning av gångtunnlar till återvändsgränder, grönområden och andra platser med begränsad insyn. Kvinnor behöver involveras i större utsträckning i planeringsprocessen. Och jag vill framföra att ett sätt att göra detta är att redan tidigt i planeringen av trafiksystemen säkerställa att det finns en jämn fördelning mellan män och kvinnor. När det gäller hot, våld och trakasserier mot bussförare och bussresenärer är detta ett växande problem. Det skapar en trygg och hotfull miljö i kollektivtrafiken och riskerar att minska viljan att åka kollektivt. Centerpartiet ser positivt på en förenklad men rättssäker tillståndshantering av kameraövervakningen. Det borde gå att förebygga, förhindra, upptäcka och i efterhand utreda brottslig verksamhet på ett mer effektivt sätt med hjälp av en reglerad kameraövervakning. När det gäller de enskilda vägarna så är det de som möjliggör för mer än 1 miljon människor att lämna hemmet och komma tillbaks varje dag. De enskilda vägarna är också mycket betydelsefulla ur ett godstransportperspektiv. Driften av de enskilda vägarna bygger på ett betydande engagemang från boende ute längs deras väg. Det är viktigt att det ges tillräckligt samhällsstöd för ordinarie skötsel av vägen. Men det krävs också extra insatser, till exempel för att klara att rusta vägen inför införandet av längre och tyngre lastbilar. Centerpartiet anser att det ska säkerställas att det tillförs resurser så att de samfällda enskilda vägarnas 43 000 mil ska ha en bra standard, rätt sträckning och god bärighet. Detta är en del av vad Centerpartiet avser med en lägsta godtagbar vägstandard i hela landet. Fru talman, Transportstyrelsen fakturerar fordonsägare för avgifter från trängselskatter och andra vägavgifter. Åker man ofta sker det automatiserat, men för många engångsbesökare är det vanligen en faktura med väldigt små summor som skickas hem med posten. Det är dyrt att administrera
Och det är dyrt att missa att betala, kan jag säga. Det kostar 500 kronor. Centerpartiet anser att Transportstyrelsen borde ta fram automatiserade system även för dessa avgifter. Till exempel genom att de ackumuleras per fordon inte dess att behoven överstiger en viss summa och faktureras först då. Till sist, fru talman, i dagens akuta läge har coronainfluensans effekter inneburit att vårt samhälle stannat av på ett sätt vi aldrig tidigare upplevt. Att bekämpa smittan och dess mänskliga följder är naturligtvis det viktigaste just nu. Men påfrestningarna rör många delar av samhället. Flera sektorer inom transport och infrastruktur har problem som handlar om hur företagen ska överleva. Just nu levereras snabba och resoluta politiska åtgärder för att minimera samhällskostnaderna akut och på längre sikt. Nu är tid att lägga partipolitisk taktik och konfliktskapande utspel åt sidan. Jag hoppas på handlingskraft och bred politisk samling i en svår tid. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag är stolt över att vara svensk politiker. Vi kan strida och debattera, men när det är kris där Sverige hotas, då sluter vi upp och jobbar tillsammans. Jag har varit med om det vid flera tillfällen. Eller exempelvis så satt jag i trafikutskottet när 9/11 2001 inträffade. Och även då skedde en samling där man samverkade för att lösa den kris som skedde när försäkringsbolagen såg upp försäkringarna till hela flygsektorn. Vid finanskrisen 2009 hade jag förmånen att vara kommunalråd i Uddevalla. Även då skedde en samling för att klara situationen där majoritet, vilket jag tillhörde, opposition samverkade. Även nu så förs goda samtal mellan regeringen, övriga partiledare, mellan regeringens finansminister och ekonomipolitiska talespersoner. Och även de som vi har haft i trafikutskottet har vi haft god dialog med. Denna förmåga till samling i kristid är bra. Den visar att vi trots att vi har partier med många olika infallsvinklar så är vi beredda att lägga dessa åt sidan när våra kommuner eller land utsätts för stor utmaning. Fru talman, politik handlar ofta om att visa på skillnader. Men ibland när läget så anmodar måste politiken också handla om att visa att man kan stå tillsammans. Just nu är ett sådant läge. Vi måste göra det vi kan för att Sverige ska klara av den situation på ett sådant bra sätt som möjligt. Väl medvetna om att vi i efterhand alltid kommer att kunna kritisera enskilda beslut. Vi kristdemokrater är positiva till de åtgärder regeringen har vidtagit avseende transportnäringen. Samtidigt vill jag påpeka att exempelvis flyget behöver få mer eller möjlighet att också permanenta på 100% under en tid. En fråga som jag också har lyft upp är att exempelvis våra bolag och näringar ska kunna vara befriade från amorteringar. Den kris vi ser inom kollektivtrafik, järnväg, sjöfart, flyget samt även turistnäringen är att intäkterna försvinner. Då man inte får några kunder, men personalen och kapitalkostnaderna ligger kvar. Bolag med höga värden riskerar således att gå i konkurs trots att de egentligen fungerar väl. Fru talman, idag ska vi tala om trafikutskottets betänkande 2019/20-TU7 infrastrukturfrågor. Det är ett viktigt område då infrastruktur är en del av den grundfundament som gör att vi kan bygga ett fungerande samhälle. Ofta tror jag tyvärr att vi tar infrastrukturen för given. Men nu när Sverige utmanas av en sjukdom som drabbar alla sektorer ser vi hur otroligt viktigt flyget, sjöfarten, järnvägen, kollektivtrafiken och godstransporterna är. Vi kan inte upprätthålla god service eller fungerande vård utan väl fungerande infrastruktur och person- och godstransporter. Från kristdemokratiskt håll har vi avsatt något mer resurser än regeringen på detta område. Dessa extra resurser har vi använt för att lyfta fram enskilda vägar, elektrifiering av bilar och lastbilar via laddstolpar samt ytterligare forskning på miljövänligt bränsle inom flyget.
Avseende de stora budgetposterna som berör väg och järnväg har vi ungefär samma ekonomiska ramar som regeringen. Vi kan således inte lova mer eller mindre än andra än regeringen, utan vår politik på detta område handlar mer om hur man bör använda de ramar som riksdagen har fattat beslut om. Fru talman, Sverige är ett litet och exportberoende land. Ett starkt och konkurrenskraftigt näringsliv är beroende av fungerande och välutvecklad infrastruktur. Vi vill därför betona betydelsen av att vägar och järnvägsunderhållet på landsbygden. Vid det tillfälle när godstrafiken blir försenad kan det innebära stora ekonomiska förluster för industrin som finns i landet. För att uppnå en hög flexibilitet och bättre punktlighet för det såväl person- som godstrafik krävs därför ett utökat underhåll och förbättrad rälskapacitet. Det är dock viktigt att satsningar görs utifrån ett systemtänk så att vi bygger färdigt hela sträckor då samhällsvinsten först uppnår när systemet är färdigt. Vid sidan av näringslivets behov av fungerande godsflöde är vi som personer beroende av fungerande infrastruktur och kollektivtrafik för att kunna ta oss till jobbet, skolan eller andra viktiga resor som man gör i vardagen. Fru talman, när vi talar om systemet talar vi dels om små detaljer som exempelvis det fattas 1 kilometer järnväg i Göteborg för att Bohusbanan på ett effektivt sätt ska kunna lasta till Göteborgs hamn. Ett annat sådant exempel är att vi måste bygga färdigt både vägar och järnvägar om Stockholm ska få möjlighet att dra nytta av den nya hamnen i Norvik. Vi talar också om vikten av att de stora systemen färdigställs. Vi måste tillse exempelvis sträckorna längs med Norrlandskusten. Vi måste jobba med den nordiska triangeln. Alltså vi behöver få färdigt våra infrastrukturer om vi ska kunna dra nytta av de investeringar vi redan gör. Sverige är i praktiken en ö som är beroende av goda förbindelser med kontinenten om hela Sverige ska utvecklas. Fru talman! Det är inte bara järnvägen som behöver förbättras. De absolut flesta transporter sker med bil och lastbil. Så kommer det förbli. Det finns troligtvis inget transportslag som är mer flexibelt och effektivt än transporter med enskilda fordon. Därför måste vi fortsätta att utveckla även fordonstrafiken. Dagens vägar behöver renoveras och rustas upp samtidigt som de också behöver nya vägar för att fordonstrafiken ska fungera på ett bättre sätt. Tyvärr får vi allt för ofta rapporter om enskilda vägar som har bristande underhåll och därmed får sänkt hastighet istället för en renovering och upprustad väg. Detta skapar stor irritation och försämrar tilltron till den svenska infrastrukturen. Alla transportslag påverkar miljön. Det är därför viktigt att vi fortsätter att arbeta med att byta ut fordonsflottan mot mer miljövänliga fordon. Vi har i vår budget avsatt resurser till elektrifiering, men det kommer att behövas fler tekniska lösningar för att skapa ett robust och miljövänligt transportsystem. Preems planer på att producera diesel med avfall ifrån skogen är ett bra exempel på en framtidslösning som skapar en bättre miljöprofil samtidigt som vi använder det dieselfordon som redan finns. Vi tror också att vätgas samt olika former av återvunnen energi kommer att bidra till att fordonsflottan blir mer miljövänligt, vilket är nödvändigt om vi ska leva upp till det miljömål som vi alla har ställt oss bakom. Fru talman, som jag redan har påpekat har vi ungefär samma ramar för investeringar på väg. Samtidigt finns det större behov av upprustning än vad som ramarna medger. Vi har därför lyft fram behovet av en förändring av lagstiftningen så att kommuner och regioner får möjlighet att medfinansiera olika projekt via bompeng. Det finns ett starkt folkligt stöd för att förbättra den lokala infrastrukturen i den egna närområdet. Därför bör vi möjliggöra för våra lokalpolitiker att ta initiativ till ytterligare investeringar som investeras av de som använder själva infrastrukturen. Fru talman! Jag vill också påpeka att det är extremt viktigt att vi även framgent fortsätter att granska hur våra myndigheter jobbar med upphandlingar med mera. Vi avsätter stora summor för utveckling av infrastruktur. Det är därför otroligt viktigt att upphandlingar sker på ett sådant sätt att vi får ut så mycket som möjligt av dessa resurser. Vi
Det är bra med samarbete mellan stat och näringsliv kommer ge oss bättre infrastruktur till ett korrekt pris. Vi är därför positiva till Riksrevisionens granskning av våra myndigheter och förutsätter att regeringen samt myndigheter tar till sig de rekommendationer som Riksrevisionsverket lyfter fram. Fru talman, vi står bakom alla våra reservationer, men för tidsvinning yrkar bifall till reservation 3. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Helene Gellerman, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till reservation nummer 12, forskning och innovation. Idag ska vi debattera landets infrastruktur. Detta samtidigt som coronaviruset lamslår landet och den sektor som är värst drabbad i dagsläget är just transportnäringen som använder Sveriges infrastruktur. Det visar vilken oerhörd betydelse som transporter har för vårt lands funktion, men även inom EU och globalt. När människor uppmanas att i möjligaste mån arbeta hemifrån och stanna hemma om de känner influensasymptom så ser vi infrastrukturens betydelse för pendlingen till jobbet och för godshanteringen och hur många som får sin försörjning genom transportnäringen. Samtidigt så synliggörs hur olika infrastrukturer är kopplade och kompletterar varandra. Tydligast är detta mellan den digitala infrastrukturen och den fysiska transporten. Har vi en tillräckligt bra digital infrastruktur för att människor ska kunna arbeta hemifrån i hela landet? Och har företagen tillräcklig digital kapacitet för att klara personalens uppkoppling till företagens datorsystem? Detta är viktiga frågor som får utvärderas i ett senare skede. Nu gäller det att minimera skadeverkningarna från coronaviruset i möjligaste mån. Främst genom att skydda äldre och andra utsatta grupper och att hjälpa utsatta företag och deras anställda, inte minst inom flyget och sjöfarten. Det är viktigt att vi har fungerande företag när coronakrisen är över, så att vi snabbt kan få igång transporter med normal kapacitet igen. Transportkapaciteten behöver dock både utvecklas och klimatanpassas. Transporter är viktiga för personers pendling till jobb och för resor på fritiden, samtidigt som företag också är beroende av pålitliga transporter. Sveriges konkurrenskraft och möjligheten att driva företag i hela landet är starkt beroende av fungerande transporter. Dels måste nuvarande infrastruktur underhållas. Dels måste vi investera i ny kapacitet med ett helhetsperspektiv och bygga bort flaskhalsar och även prioritera knutpunkter för lastning och lossning av gods och smidiga byten för persontransporter. Ett exempel är omlastning mellan tåg och lastbil till sjöfart i våra hamnar. Ett annat exempel är en effektiv kollektivtrafik till större flygplatser. Liberalerna ser att alla transportslag behövs. Och det är ett effektivt utnyttjande av varje transportslags fördelar som bygger en sammanhållen, stark infrastruktur i Sverige. Sverige är i behov av många olika investeringar i infrastruktur. Och för att kunna prioritera rätt är de samhällsekonomiska kalkylerna viktiga för beslutsunderlaget för oss politiker. Liberalerna anser att godsets betydelse för Sveriges utveckling är undervärderat i kalkylerna. Och vi behöver därför utveckla modellerna så att pålitliga godstransporters betydelse för företagen får större genomslag i beslutsunderlagen. Vägnätet har under en rad av år varit nedprioriterat, vilket främst drabbat vägnätet på landsbygden då Trafikverket behövt prioritera. Det slår hårt dels eftersom bilen oftast är det enda alternativet för persontransporter på landsbygden. Dels att det omöjliggör tyngre och längre lastbilar som ger effektiva godstransporter för våra näringar och därmed är bättre för klimatet. Det är därför viktigt med fortsatta satsningar som möjliggör bättre vägstandard och det gäller inte minst på landsbygden. Fru talman, transportsektorn står för en tredjedel av de svenska
klimatutsläppen. Och 93% av dessa utsläpp kommer från vägtrafik. Den svenska fordonsflottan måste därför bli mer hållbar och utsläppen minskas. För att minska klimatpåverkan men behålla mobiliteten, vilket är väldigt viktigt för Liberalerna, måste transporterna bli effektivare och såväl användningen av biodrivmedel, eldrivna fordon och forskning och utnyttjande av ny teknik öka. Liberalerna har tagit initiativ till elektrifieringskommissionen som kommer att fokusera elektrifieringen av tunga transporter. Där infrastruktursatsningar både i laddinfrastruktur och elvägar behövs för att underlätta övergången till eldrivna lastbilar. Samtidigt behöver ett landstäckande nät av laddinfrastruktur för laddbara bilar snabbt skapas så att folk vågar satsa på elbilarna. Vet man inte om man kan komma fram dit man vill med en laddbil så satsar man inte på en elbil. Överflyttning av gods från väg till järnväg och sjöfart är viktigt för klimatet och bör få större tyngd vid prioriteringen av infrastruktursatsningar. Det kan gälla att rusta upp och bygga ny järnväg men också åtgärder för att effektivisera i hamnar och på andra ställen där gods lastas om. Flyget och sjöfarten behöver också ställa om från sitt beroende av fossilt bränsle. För flygets del sker en lovande utveckling av elflyg som innan 2030 kan få större genomslag för kortare distanser upp till 40 mil. Liberalerna ser positivt på den utredning som pågår gällande elflygets möjligheter och vill att regeringens flygplatsstrategi tar hänsyn till elflygets potential att effektivare binda samman Sverige genom direktflyg mellan de regionala flygplatserna. Även här behöver hänsyn tas till behovet av laddinfrastruktur. Dock kommer biodrivmedel att behövas för att minska både flygets och sjöfartens klimatpåverkan under lång tid framöver. Och därför är det viktigt att vi driver på utvecklingen av laddbara bilar. För det finns en begränsad mängd biodrivmedel och den behövs verkligen till flyget och till sjöfarten. Fru talman! Ska vi klara våra klimatmål och effektivisera våra transporter så krävs forskning, innovation och teknikutveckling, inte minst inom vägtransporter. Vi behöver utveckla självkörande eldrivna bilar som är uppkopplade och betjänar en delningsekonomi i samhället. Vi behöver en lagstiftning som möjliggör att vi kan utnyttja den snabba teknikutvecklingen så länge den uppfyller säkerhetskrav och kraven på personlig integritet. Digitaliseringen ger stora möjligheter där tillgången till data ska ingå som en naturlig del av infrastrukturen och därmed ge ett trafiksäkert och effektivt transportsystem. Jag yrkar därför på vår reservation nummer 12, forskning och innovation. Tack för det. Då går ordet härnäst för anförande till Therese Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ett väl fungerande transportsystem är avgörande för att vårt land fungerar. Och om man tittar på Sverige ur ett befolkningsperspektiv så är vi ett ganska litet land. Men ur ett geografiskt perspektiv så är vi ju ett ganska stort land. Och det ger ju oss såklart särskilda förutsättningar för att få transportsystemet att fungera. Och också för att kunna fungera i hela landet. För att hela näringslivet ska kunna fungera. Att industrin ska kunna fungera och för att människor ska kunna förflytta sig på såväl mindre orter som i de större städerna. Och vi är ett exportberoende land. Exportindustrin är kärnan i svensk ekonomi och den förutsätter att vi har fungerande transporter. Och i skuggan av den pandemi som vi just nu upplever så ser vi ju vikten av ett fungerande infrastruktursystem. Att leveranser fungerar. Och att infrastrukturen står pall för utmaningar. Oavsett om vi pratar vägar, järnväg, sjöfart, flyg, kollektivtrafik
eller IT-infrastrukturen så ingår de alla i samhällets blodomlopp. Utan en fungerande infrastruktur skulle vårt samhälle bokstavligen klappa ihop. Och i den kris som vi nu upplever så ställs ju allt lite på ända. Både vårt land och många, många andra befinner sig mitt i ett kritiskt läge orsakat av viruset corona eller covid-19. Och det är såklart angeläget att hålla tillbaka smittspridningen så att sjukvården också klarar av de utmaningar som vi har att vänta. Och vi ser nu hur persontransporterna radikalt minskar. En del kan tillfälligt arbeta hemifrån, medan andra gör som jag och cyklar eller går till jobbet. Och det är otroligt fint att se den solidaritet som svenska folket just nu visar. Det underlättar smittspridningen och det gör att kollektiva färdmedel inte behöver innebära en ökad risk för de som behöver transporterna. För att kunna ta sig till jobbet, till de jobb som kräver fysisk närvaro, kanske i en livsmedelsaffär, eller i läkemedelsindustrin, eller i sjukvården. Fru talman! Jag vill passa på att rikta ett varmt, djupt tack till alla de som gör det möjligt. Alla de som arbetar i sjukvården, de gör ju såklart ovärderliga insatser just nu. Kanske inte fullt så synligt är alla de som jobbar i transportbranschen. Det är de som ser till att det finns varor på hyllorna i affären, så att du och jag kan ha mat på bordet. Det är de som ser till att människor kan ta sig till jobbet, att sjukvården faktiskt fungerar. Och det är de som ser till att de sjuka kan ta sig till vården. Så tack alla ni som bidrar till detta. Fru talman, idag så behandlar vi dels regeringens skrivelse med anledning av Riksrevisionens rapport om Trafikverkets upphandling av drift och underhåll av statliga vägar. Och så behandlar vi samtidigt 282 yrkanden från den allmänna motionstiden. Och det är såklart uppenbart att infrastrukturen berör oss alla. Jag yrkar bifall till utskottets betänkande och samtidigt avslag på samtliga reservationer. Jag skulle vilja understryka att vi har ett transportpolitiskt mål som har hängt med över tid med olika regeringar och olika politiska samarbeten. Och det är en viktig förutsättning för att vi har en långsiktig planering som håller över tid. Det är övergripande för att vi ska kunna ha en fungerande transportförsörjning över hela landet. Och de transportpolitiska målen har också varit vägledande i den nu gällande investeringsplan som tas varje mandatperiod. Och den innehåller totalt investeringar på 700 miljarder, vilket är 100 miljarder mer än den föregående. Och det är viktiga resurstillskott som behövs. Utgångspunkten i investeringsplanen den antogs av oss här i riksdagen när vi behandlade infrastrukturpropositionen under 2017. Och i fokus står innovativa och effektiva lösningar. Där står en omställning med sikte på att vi ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Förbättrade förutsättningar för näringslivet i hela landet. Förstärkt sysselsättning. Och tillvaratagande de möjligheter som digitaliseringen medger för att kunna åstadkomma ett hållbart transportsystem. Och i den senaste infrastrukturpropositionen så relaterade man också investeringar i infrastruktur till bostadsbyggande. Och jag kan inte nog understryka vikten av detta. Allt för länge har infrastrukturplaneringen utgått från i huvudsak ett faktiskt behov eller ett praktiskt problem som har uppstått. Men den tillförda utgångspunkten öppnar upp för att också skapa med stöd i infrastrukturplaneringen och i investeringarna nya möjligheter för att kunna ta hänsyn till hur nya arbetsmarknader kan nås och hur nya bostadsområden och hur nya områden kan skapa attraktiva platser för bostadsbyggande. Och utöver det transportpolitiska målet så finns också ett funktionsmål och ett hållbarhetsmål. Och funktionsmålet innebär att transportsystemets utformning, funktion och användning ska medverka till att ge alla en grundläggande tillgänglighet och en god kvalitet och användbarhet samt bidra till utvecklingskraft i hela landet.
Och här vill jag understryka att transportsystemet ska vara jämställt och se till såväl män som kvinnors olika behov. Och det finns skillnader i kvinnor och mäns resmönster där män åker mer bil och kvinnor åker mer kollektivt. Samtidigt så ser vi att andelen som upplever otryggheten eller upplever att otryggheten i kollektivtrafiken har ökat har blivit fler och att den ökningen är störst bland kvinnor. Och det är naturligtvis inte acceptabelt att vi har den här utvecklingen, utan vi måste enträget fortsätta arbetet på alla nivåer för att uppnå ett tryggt kollektivtrafiksystem för alla. Extra viktigt blir det här sett ur hållbarhetsmålet, som handlar om att vi ska ha ett långsiktigt hållbart transportsystem. Och det kanske är den största utmaningen vi har framför oss. Det är tydligt kopplat till, till Parisavtalet och FNs hållbarhetsmål i Agenda 2030. Det är tydligt kopplat till den klimatstrategi som regeringen nyligen har lagt fram. Precis som EU:s arbete med deras nya gröna deal. Och klimatutmaningarna är ju såklart globala, men de är likväl nationella. Och vi har höga ambitioner här. Inte minst genom att vi i investeringsplanen och tidigare har uttalat att vi ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Vi ska nå ett netto nollutsläpp till 2045 med ett etappmål om att minska växthusgasutsläppen från inrikestransporter med minst 70% till 2030. Det är tuffa mål som ställer stora krav på hela vårt samhälle. Och i grunden handlar det om att vi ska kunna se våra barn och barnbarn i ögonen. Det handlar om val i det stora, som att ställa om godstransporter från väg till järnväg och till sjöfart. Det handlar om att bli effektivare ur ett klimatperspektiv. Att vi på ett bättre sätt ska kunna ha smartare och mer klimatanpassade lastbilstransporter. Och det handlar om dig och mig och med våra val som vi gör. Det handlar om att när det är möjligt välja tåget framför flyget. Att ta bussen istället för bilen. Och att tänka miljövänligt när vi skaffar en ny bil. Och ska vi klara klimatutmaningarna så måste vi hålla ihop från oss lagstiftare. Alltså både här från oss lagstiftare till industrin till det enskilda valet i vardagen. Ska omställningen vara möjlig är också tryggheten i kollektivtrafiken en förutsättning. Otrygghet får aldrig vara en anledning till att man väljer ett annat färdmedel än den kollektiva, som nästan alltid är den allra smartaste. Fru talman, i det här sammanhanget vill jag också framhäva det som infrastrukturministern brukar säga, att Sverige ska vara en permanent världsutställning för innovationer på transportområdet. Och det behövs inte minst för att vi ska klara omställningen. Vi behöver smarta och innovativa lösningar för att människor ska kunna göra smarta och miljövänliga val. Och med hjälp av digitaliseringen kan vi också finna smarta sätt till mobilitet. Vi kan använda våra klimatambitioner för att stärka svensk konkurrenskraft och svensk näringsliv. Jag skulle vilja säga att möjligheterna faktiskt är oändliga. Och för oss socialdemokrater så är alla transportslag viktiga. De kompletterar varandra och de behövs på olika sätt. Det är inte framgångsrikt att ställa ett transportslag mot ett annat. Utan infrastrukturplaneringen måste handla om dem alla. Och det är också det som har varit själva riktningen i den infrastrukturproposition som vi behandlade och i den då till följden har blivit regeringens investeringsplan. Och det tycker jag är bra. Då kan jag inte låta bli, fru talman, att samtidigt bemöta det som utskottets ordförande Jens Holm nämnde här i kammaren, där han precis som förra året kräver en revidering av investeringsplanen. Och utskottets ordförande borde känna till att den faktiskt revideras varje mandatperiod eller var fjärde år. Så att det kommer ju såklart en revidering. Jag kan inte heller låta bli att bemöta samma inlägg kring tvärförbindelse Södertörn. Och som företrädare för Socialdemokraterna på ett nationellt plan så är jag såklart väldigt, väldigt bekymrad över att det inte gått fortare och att den har blivit, alltså att
byggandet av tvärförbindelse Södertörn inte har kommit till stånd riktigt än. Norviks hamn öppnar faktiskt här under året. Både som containerhamn och till hösten så ska också Rorohamnen invigas. Och det är klart att det här kommer skapa nya problem när det gäller transporter och inte minst lastbilstransporterna i Stockholmsregionen. Och där kan jag inte heller som stockholmare och representant för Stockholmsregionen också var något bekymrad över att det här inte gått fortare. Och att man inte orkar se, eller att trafikutskottets ordförande inte orkar se vilka möjligheter faktiskt tvärförbindelse Södertörn skulle kunna utgöra. Problemen som vi kommer se är ju att vi kommer ha tung godstrafik som kommer gå på småvägar. Men med planeringen av Förbifart Stockholm, och skulle man kunna knyta ihop de här så skulle vi kunna få helt nya resmönster i Stockholmsregionen som skulle kunna avlasta den befintliga kollektivtrafiken som i normalfallet i alla fall är ganska utsatt med väldigt många resenärer. Och här behöver vi ha nya system. Vi skulle kunna få till stånd en smart BRT-lösning till den planerade eller den som nu byggs faktiskt, och snart kommer att öppnas den nya regionaltrafikstationen i Barkarby och få en smart lösning på tvärsen över Stockholmsregionen. Så jag ser snarare stora möjligheter här. Avslutningsvis, fru talman, så skulle jag ändå vilja backa tillbaka där jag började. Vi befinner oss i en akut kris just nu. Och det som kanske kändes primärt igår är lite sekundärt idag. I kristid är det viktigaste på infrastrukturområdet att upprätthålla ett fungerande transportsystem. Och i det kortsiktiga perspektivet så uppskattar jag att den lagstiftande församlingen verkligen klarar av att lägga den politiska konflikten åt sidan och istället för dagen fokusera på det dagliga arbetet som är viktigast för stunden. Att garantera att de som uppfyller för samhället viktiga funktioner att de kan transporteras. Att varor och gods kan, trots stängda gränser, både komma in och ut ur vårt land. Och fram till den som står i behov. Eller det. Men tro mig att det kommer en morgondag. Och då kommer i alla fall vi socialdemokrater att fortsätta förstärka det blodomlopp som infrastrukturen utgör. För att kunna garantera att flödena fungerar över hela vårt land. Även i framtiden. Tack så mycket. Tack för det. Jag noterar att anmäld talartid överskreds med över 60%. Då går ordet för repliker som har begärts. Jens Holm, Vänsterpartiet, Patrik Jönsson, Sverigedemokraterna och Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Ordet för replik går först då till Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman. Therese Lindberg sa väldigt många viktiga saker om klimatomställningen, om den stora utmaning som vi är mitt uppe i. Och precis som Klimatpolitiska rådet konstaterade så är det någonting som inte hänger samman med orden och praktiken i det som regeringen gör. Och det Klimatpolitiska rådet tar till exempel upp just det infrastrukturplaneringen. Och man konstaterar att vi har en infrastrukturplan som bygger på prognoser om ökad vägtrafik som inte tyvärr utgår från de klimatmål som vi har, som handlar om att utsläppen ska minska med 70% från transportsektorn nu inom 10 år, och vi ska ha netto nollutsläpp till senast 2045. Några problemen som finns i den nationella infrastrukturplanen är att det är för lite till järnvägen, och det som finns det kommer alldeles för sent. Att man bygger nya motorvägar, att det är alldeles för lite till att bygga ny cykelinfrastruktur, mindre än 1% av pengarna anslås till det och så vidare. Och det är bra att Therese Lindberg nu säger att den nationella infrastrukturplanen ska revideras. Då blir jag fråga, när ska den här revideringen göras? Därför att vi får aldrig några konkreta besked ifrån den ansvariga ministern. Och i den här revideringen är då tanken att vi ska få en reviderad plan som just utgår ifrån våra klimatmål, inte prognoser om ökad vägtrafik.
Sen vad det gäller Norviks hamn som invigs mycket riktigt nu i maj i år, så är det ett väldigt stort problem att det kommer leda till att vi får 1000 nya lastbilstransporter om dagen. Det är 4 gånger mer lastbilstransporter än vad som gäller nu på Södertörn. Det går att transportera gods på järnväg och med inlandssjöfart, Therese Lindberg. Varför planerar ni inte för det istället för mer vägtrafik? Tack, Therese Lindberg, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, tack så mycket. När det gäller uppdateringen av investeringsplanen, så ska den ske inom mandatperioden. Jag kan inte svara exakt på när, men det var 4:e år och den förra antogs ju precis innan valet, alltså 2018. Så rimligt är väl att tro att den kommer till 2022. Men det är ju ett ganska långt arbete som föranleder en investeringsplan. Det är många utredningar och så vidare. Så att jag tror inte att vi ska hasta på saker och ting, för det kommer heller inte göra att vi fattar vettiga beslut. Utan låt det ta den gång, alltså låt det löpa efter den gång som också gäller. När det gäller miljöambitionerna så finns det ju ingen tvekan om att regeringens ambitioner och också våra, mina som socialdemokrater, är viktiga. Det är en av de största utmaningarna vi står inför. Inte minst så visar ju den globala rörelsen för klimatförändringar eller mot klimatförändringarna visar ju också väldigt tydligt att det berör väldigt många människor. Och det är ett ansvar vi har som både som lagstiftare och faktiskt som människor att göra vad vi kan för att förhindra detta. Men jag blir lite bekymrad när Jens Holm då lyfter cykelinfrastrukturen som ett av de primära delarna. Och nu är det ju inte så att det är staten som står primärt för cykelinvesteringarna, utan det är ju kommuner och regioner som har det ansvaret. Staten kan i praktiken, alltså vi ska ju ge förutsättningarna för att man ska kunna göra bra investeringar och att vi har en lagstiftning som gör att det fungerar. Men det är ju inte primärt vår roll att lägga investeringarna i regionerna eller i kommunerna för att den regionala cykelpendlingen ska fungera, utan det måste ligga på kommunerna, för att det är i huvudsak de som också står för infrastrukturen där. Att vi lägger cykelvägar efter motorlederna, jag tror inte att det verkligen riktigt underlättar för cyklingen, utan det är andra åtgärder som måste till. Tack för det. Jens Holm, slutreplik. Varsågod. Fru talman, det finns pengar till cykelinfrastruktur i den nationella planen. En cykelpott, knappt 2 miljarder kronor. Sen så har vi regionala planer, ungefär 5 miljarder kronor till utbyggd cykelinfrastruktur. Det blir summa summarum 7 miljarder kronor. Ungefär 1% av de totala 700 miljarder kronor som ska göras på utbyggd infrastruktur under de kommande 12 åren för den här perioden. Det förslår inte riktigt, anser vi i Vänsterpartiet. Och jag fick inget konkret svar från Therese Lindberg på vad det gäller revideringen av infrastrukturplanen. Kommer man med den här revideringen då att utgå ifrån våra klimatmål, inte utifrån prognoser om ökad vägtrafik, precis som Klimatpolitiska rådet har föreslagit? Och jag skulle också vilja fråga Therese Lindberg, anser Socialdemokraterna att det är möjligt att nå våra klimatmål med utbyggnaden av tvärförbindelse Södertörn som kommer leda till ökad vägtrafik? Naturvårdsverkets bedömning är ju att den här motorvägen strider mot våra klimatmål. Då kanske man ska undersöka ifall att det finns andra lösningar att möta godstransporter till och från Norviks hamn. Till exempel med utbyggd järnvägskapacitet, dubbelspår hela vägen ner till Norviks hamn, inlandssjöfart. Precis de här tankarna som man hade när man började planera för den här hamnen. Men som tyvärr den här regeringen inte har lagt in i den nationella investeringsplanen. Kan vi nå våra klimatmål, Therese Lindberg, med tvärförbindelse Södertörn, den här nya stora motorvägen? Tack. Tack för det. Och slutreplik, Therese Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Nu precis, Jens Holm känner ju mycket väl till att förarbetena för den kommande investeringsplanen inte är klar. Och därför kan inte jag stå här och utlova vad den kommer att innehålla eller på exakt vilket sätt den kommer att formuleras. Utan vi får helt enkelt vänta och se. Och när den väl kommer så ska vi ta debatten då. Det kan jag tycka är rimligt. När det gäller Norviks hamn så
skulle jag vilja säga att alltså, satsningen på Norviks hamn är ju från regionen en klimatsatsning utav rang faktiskt. Jag menar, huvudkonkurrenten till Norviks hamn är Göteborgs hamn. Jag skulle vilja säga att det är väldigt, väldigt bra att vi istället för att frakta det mesta av godset via bil som ska till Stockholmsregionen och i dess omnejd till Göteborg för att gå därifrån på lastbil, att det istället går hela vägen upp till Norvik. Det är ju en klimatsatsning utav rang. Men att man inte ännu har lyckats klara infrastruktur, alltså den rundade infrastrukturen som krävs, det är ett bekymmer. Men att tro att allting därifrån ska kunna fraktas på järnväg, det är inte möjligt. För att man skulle ju kunna då skicka det till en annan kombiterminal. Men det godset som kommer komma till Norvik, det ska ju inte till ett ställe utan det ska ju spridas över hela regionen. Och det är klart att vi har inte järnväg som går ut i varenda kvarter till varenda industri och så vidare. Utan mycket av det godset som kommer via containerhamnen kommer ju såklart att behöva gå liksom över hela regionen. Så att jag tror inte att det är görligt att tro att, liksom, att dra en ytterligare en järnväg där dit skulle lösa alla problem. Sen är det klart att jag önskar, precis som Jens Holm, att så mycket som möjligt ska kunna gå via järnväg. Men om det bara betyder längre och mer komplicerade transporter så tycker jag inte att det är en bra idé. Tack. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går då till Patrik Jönsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Jag har två stycken frågor till ledamoten Therese Lindberg. Och den första lyder: under hösten har vi sett en varselvåg inom järnvägsbranschen. Detta under socialdemokratiskt styre, där cirka 15% av alla järnvägstekniker har blivit varslade med uppsägning. Framförallt de små entreprenörerna. Men även den stora draken Infranord har också varslat 51 personer om uppsägning i december. Och som arbetande i 20 år inom järnvägssektorn så gör det mig väldigt ont. Och jag förstår ju att detta blir ett problem när vi framgent då ska ta upp stora satsningar på vår järnväg. Samtidigt har vi sett, och jag har redogjort här i talarstolen innan, för hur Trafikverkets organisation har svällt. Med 30% från 2010 till 2018. Så min fråga, den första, blir då: är Socialdemokraterna villiga att vidta åtgärder likt Bönenor att minska Trafikverkets organisation för att frigöra mer resurser till fler arbetare i spåret? Och den andra frågan gäller den här riksrevisionsgranskningen om upphandling och drift och underhåll av statliga vägar. Vi ser hur de här kontrakten har sprungit iväg i kostnader och vi ser stora kostnadsavvikelser. Och svaret från regeringen var väldigt taffligt. Man hade i princip inga konkreta åtgärder alls. Så min andra fråga blir: vilka konkreta åtgärder avser Socialdemokraterna att vidtaga för att minska kostnadsavvikelserna för kontrakt och för drift och underhåll av statliga vägar? Tack för det. Therese Lindberg, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, tack så jättemycket, Patrik Jönsson, för viktiga frågor. Och det är klart att vi också har varit bekymrade. Jag tror att alla vi som följer transportpolitiken och särskilt vi som sitter i trafikutskottet har alla varit bekymrade över just detta. Och det där hänger ju ihop med att vi har i den investeringsplan som ligger också gjort en 40, alltså vi har ökat investeringarna till, eller underhållsinvesteringarna till järnvägen med 47%. Och det är klart att det har ju bidragit till att man har satt igång massor av arbete, och sen har det varit olika budgettekniska regler som har gjort att man har liksom, ja, dragit igång lite för mycket på ena sidan året jämfört med andra. Och det där är ju ett jättebekymmer. Och jag vet att infrastrukturdepartementet är väl insatt i den här problematiken. Och jag vet också att samtal har förts med Trafikverket. Utöver det så kan inte jag ge några särskilda konkreta besked här. Men det är inte så att på, alltså, över sikt så finns ju de här resurserna avsatta för järnvägsunderhållet. Och det där är ju ett praktiskt problem som snarare behöver lösas än någonting annat. Och här snarare så är jag väldigt
tacksam för att de företag som har varit inblandade och har tvingats till de här varslerna också har medvetandegjort för politiken de problem som vi står inför. Och jag tror verkligen inget annat än att vi kommer att lösa dem. Tack för det. Slutreplik, Patrik Jönsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Therese Lindberg, det är ju bra att ni är bekymrade, men med ett bekymmer kommer man inte särskilt långt om man inte vidtar några åtgärder. Och den här krisen som järnvägsbranschen stod inför hade faktiskt kunnat lösas om ni som regeringsparti hade valt att öka anslagskrediten till Trafikverket. Och jag undrar, på vilka grunder valde ni då att inte göra detta? Och min direkta fråga var om ni var villiga att vidta åtgärder för att minska kostnaderna för Trafikverkets administration, precis som banan är, och därmed också överföra mer resurser till arbetare i spåret. Och frågan gällande kostnadsavvikelserna för kontrakt gällande det statliga vägnätet av drift och underhåll fick jag heller inget svar på, så jag hoppas att ledamoten Therese Lindberg kan leverera ett svar på detta nu. Tack. Tack för det. Slutreplik, Therese Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill bara upplysa riksdagsledamoten Patrik Jönsson att även jag är en vanlig riksdagsledamot. Jag är inte helt insatt i det regeringsarbetet och det myndigheterna gör på daglig basis. Du ställer frågor här som snarare borde vara riktade till just infrastrukturdepartementet och till infrastrukturministern. Och jag antar att ledamoten också är väl medveten om att försöka sätta mig i en svår situation och ställa frågor som jag inte kan svara på. Jag tycker inte att det är riktigt okej faktiskt. Så. Men sen vet jag att regeringen gör vad de kan för att motverka den här typen av problem. Och det vet också riksdagsledamot Patrik Jönsson. Och med det sagt så tror jag också att i den dialog som vi har just nu med infrastrukturdepartementet så är det helt andra frågor som ligger i fokus. Det handlar om att se till att människor har mat på bordet, att transporterna fungerar, att de kan köra över stängda landsgränser och så vidare. Så att vi har helt andra bekymmer just nu, och det är också de som jag tror att vi behöver hålla huvudet kallt och ha i fullt fokus de närmaste veckorna, kanske månader. Och det hoppas jag att vi kan vara överens om. Tack så mycket. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går då till Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Therese Lindberg lyfte upp den mycket viktiga nationella infrastrukturplanen i sitt tal, och det var då jag begärde ordet. Alla känner säkert inte till det i Sverige, men infrastrukturplanen är en 12-årig planering som var fjärde år ska utvärderas, omvärderas och planeras för nästa 12 år. Och det här är ett väldigt viktigt styrdokument för myndigheter, regioner, kommuner och för oss i riksdagen, vilket gör att vi när det gäller infrastruktur har en långsiktig planering som försöker få oss i Sverige att gå i samma riktning. För egen del har jag vid ett par tillfällen ställt fråga på olika sätt till ministern om just infrastrukturplanen, och blev därför väldigt glad när Therese Lindberg lyfte den här frågan. Därför att enligt den nuvarande planeringen så är det ju helt korrekt som tidigare här har sagts i debatten att 2022 borde den komma till kammaren för en omvärdering för nästa 12 år. Det är bara ett litet problem, och det är det att både myndigheter, regioner och andra signalerar att man inte får frågor som gör att man kan ta fram underlag. Och om det inte tas fram några underlag, då är det också väldigt svårt för regeringen att leverera något till kammaren. Och när jag då tidigare har frågat om detta så har jag fått beskedet att det bereds i regeringskansliet, och jag har respekt för att en enskild ledamot inte kan svara på vad som sker i regeringskansliet. Men delar ledamoten då samma oro som jag och många med mig har över att det verkar som att planen inte kommer komma till stånd till 2022? Det upplevs åtminstone från vår sida när vi lyssnar på myndigheter och regioner som att det faktiskt sker en fördröjning av detta, och det är djupt bekymmersamt. Tack för det. Då går ordet till Therese Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack så mycket, fru talman. Ja, Magnus Jakobsson tar ju upp en viktig och angelägen fråga. Låt mig bara vara tydlig i och rätta ledamot Magnus Jakobsson något, för att infrastrukturplanen beslutas på gott och ont, kan man väl säga, som riksdagsledamot, på ont kanske, men för att få det praktiskt att fungera så är det kanske vettigt. Men infrastrukturplanen beslutas inte utav Sveriges riksdag, utan vi behandlar en skrivelse med anledning av den infrastrukturplan som regeringen beslutar om. Vad vi däremot behandlar är ju en infrastrukturproposition som handlar om förutsättningar och den ekonomiska ramen för den kommande infrastrukturplanen. Och jag har här i dagarna faktiskt försökt att få ett konkret besked ifrån infrastrukturdepartementet, och med all respekt så har de inte prioriterat just den frågan här i dagarna, får man väl ärligt säga. Jag hoppas att vi i riksdagen och i trafikutskottet också kommer att kunna få en mer konkret tidplan vad gäller den kommande infrastrukturplanen, för att den är viktig. Den är viktig både för de nationella investeringarna såklart, den är jätteviktig för den länsplanering sen som kommer till stånd till följd av den infrastrukturplan som regeringen lägger. Så att det är ju mycket arbete som ska komma fram, alltså ska utkomma utav just det regeringsbeslutet. Så att, men jag har inget tydligare besked än så att ge, och jag kan bara hänvisa till det svar också som Magnus Jakobsson har fått tidigare i interpellationssvar från infrastrukturministern. Tack för det. Slutreplik, Magnus Jakobsson, Kristdemokraterna. Ja, fru talman, och det är givetvis korrekt det som ledamoten lyfter fram. Men min grundfråga var ju om man delar den oro. Alltså jag har den största respekt för att vi som ledamöter, oavsett om vi tillhör regeringssidan eller oppositionen, de facto inte sitter i regeringen. Så det respekterar jag. Jag ställer inte frågan utifrån det perspektivet, utan jag reagerade på att du lyfte fram det, därför att ledamoten lyfter fram det, och jag tycker det är oerhört viktigt att man lyfter fram det. Det som är min oro är just faktumet att jag ställde denna fråga redan i höstas. Både som enskild fråga och så som interpellation, fick då svaret att det bereds i regeringskansliet. Att man just i dagarna jobbar med andra frågor har jag den största respekt för, vilket jag lyfter fram redan i mitt anförande. Jag tycker till och med att vi i Sverige just nu är riktigt duktiga på att gå sida vid sida och stötta varandra i den här svåra situationen. Men kvar står faktum att i det långsiktiga arbetet så signalerar både myndigheter och regioner att man inte har fått ut de frågor man behöver för att kunna ta ställning. Och då kvarstår min fråga. Delar Teres Lindberg den oro som bland annat Kristdemokraterna känner för att denna plan inte verkar komma till stånd innan 2022? Och det är djupt bekymmersamt, för man kan inte planera verksamhet. Vi kan inte heller planera våra budgetarbeten om vi inte riktigt vet åt vilket håll vi ska gå. Så delar ledamoten denna oro, och i sådana fall hoppas jag att man också ligger på sina kollegor i regeringen om att detta kommer fram så fort som möjligt. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Teres Lindberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Som sagt, frågan bereds ju på regeringskansliet, och jag är inte särskilt orolig. Den förra infrastrukturpropositionen som behandlades i riksdagen, den togs ju på försommaren 2017, alltså ett år innan själva investeringsplanen sedermera antogs eller behandlades här i riksdagen. Så att än så finns det gott om tid, och jag hyser ingen oro för att regeringen inte ska leverera detta inom den tidsram som behövs för att kunna göra vettiga planeringar. Tack för det. Då var detta replikskifte också avslutat. Ordet för anförande om maximalt 4 minuter går då till Rasmus Ling, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, till att börja med så vill jag rikta ett tack till talmannen, talmanspresidiet och riksdagsstyrelsen för det sätt som man hanterar den här exceptionella situationen. Samhället påverkas ju på alla tänkbara sätt, så också arbetet i Sveriges riksdag. Men jag tycker att det är tydliga besked och välgjorda avvägningar som har gjorts i den här väldigt svåra tiden. Och det är viktigt att vi också som invalda ledamöter fortsätter
fortsatt kan bära upp förtroendet och fortsätta arbetet även om det är på ett helt annat sätt. Jag ersätter ju idag Emma Berginger som liksom många andra har milda symptom men uppmanats stanna hemma och blev ju tillsammans med hundratals andra invalda temporärt i olika utskott nu på förmiddagen. I det här betänkandet så är det ju trafikutskottets nummer 7 om infrastruktur och där behandlar ett stort antal motionsförslag om upprustning och utbyggnad av olika vägar och järnvägar i landet. Motionerna avstyrks med hänvisning till rollfördelningen inom transportpolitiken som är att riksdagen är med och fattar beslut om ramarna för infrastrukturinvesteringar men att det är regeringen som fastställer den nationella planen. Betänkandet behandlar också regeringens skrivelse med anledning av Riksrevisionens granskningar av drift och underhåll av statliga vägar, vilket läggs till handlingarna och jag yrkar bifall till betänkandet. Fru talman, i de här tiderna så blir samhällets sårbarhet tydlig för alla. Och jag hoppas att när vi har hanterat den här krisen tillsammans ska göra kloka avvägningar för att hantera den pågående klimatkrisen som också smyger på oss. Och där vi får en allt kortare tid att göra de åtgärder som krävs för att den inte ska få extremt omfattande konsekvenser för hela vår jord. Inrikestransporter står idag för en tredjedel ungefär av Sveriges utsläpp av växthusgaser och vägtrafiken står i sin tur för mer än 90% av transportsektorns utsläpp. Transportsektorn behöver en kraftfull omställning om vi ska klara klimatmålen och bidra till Parisavtalets mål om att hålla den globala uppvärmningen under 2 grader och allra helst under 1,5 grader. Miljöpartiet har varit drivande bakom framtagandet av klimatlagen som innehåller mål om att Sverige inte ska ha några nettoutsläpp till atmosfären år 2045. I lagen finns också ett sektorsmål om att utsläppen från inrikestransporter ska minska med minst 70% till år 2030 jämfört med 2010. Det kommer därför att krävas både en elektrifiering och övergång till mer och hållbara drivmedel, men det räcker inte. Det behövs också en effektivisering av transporterna. Både om vi ska kunna klara målet till 2030, men inte minst också för att klara målet till 2045. När det gäller infrastrukturinvesteringar är Miljöpartiet tydliga. Vi vill att de investeringar som görs ska riktas mot åtgärder som gör vad vi kan för att uppnå våra klimatmål. Vi tycker det är bra att regeringen nu har förtydligat att tillgänglighetsmålet i huvudsak ska uppnås inom ramen för hänsynsmålet. Och detta kommer i enlighet med den klimatpolitiska handlingsplanen att följas upp. Slutligen, fru talman, i dessa tider så tycker jag det är särskilt viktigt att rikta tankar och styrka till alla som bär upp våra samhällen på olika sätt. På transportområdet så handlar det inte minst om alla som kör sjuktransporter, alla som arbetar inom sjöfart, buss och flyg, inte minst taxinäringen. De bär upp vårt samhälle och det visar inte minst hur avgörande det är i lägen som detta. Tack så mycket. Tack för det. Och då det inte finns fler talare anmälda frågar jag kammaren om debatten med anledning av trafikutskottets betänkande nummer 7, infrastrukturfrågor. Därmed är avslutad. Svaret är ja.